Här har vi Storm, våran elastiska förtöjningsstamp med inbyggd fjädring. Linan består av en blandning av polyester och flexande fiber i kärnan, vilket gör att den motverkar hårda ryck, så gör att båten ligger tryggt och säkert på sin plats. Linan kommer med ett slitskydd i sin ögla och även ett slitskydd som man kan flytta längs med linan efter behov. Vissa hemmahamnar tillåter inte att man bara har en flexande lina, utan de vill att man har en fysisk förtöjningsfjädring på sina tampar. Det tycker vi är lite tråkigt, men så är fallet. Då rekommenderar vi en sån här bungee, en väldigt enkel liten sak som man kan sätta på efter behov, till och med efter att man har förtöjt båten. Så, perfekta förtöjningskittet för en hemmahamn.